Inne i Sveriges mörka skogar finns en fågel bara några få har sett. Skatan. Vi, två erfarna ornitologer, gav oss ut för att leta efter denna mytomspunna fågel. Vi påbörjade vår resa in i skatans värld i ett skogsbryn märkt med rödvita band. Följ med på vår resa genom Sverige på jakt efter denna enda och den kända skatan. De här banden kommer leda oss till skatorna. Yep. De gamla skatjägarna som satt ut de här för att hitta tillbaks från Narnia. 3000 år sedan. Ungefär. Plus minus. Ja. De hade helt andra färger från början, men med tiden och efter 1000 år så har de bytt färger. Solblekningen har orsakat det originalfärgen var grön. Ja. Det var helt gröna band och sen har de måste sätta upp i skogen som måste hitta tillbaka. Ja. Helt gröna band, så ingen annan ser än bara en själv. Precis. Man måste ju kika efter fladdrandet. Ja, det är fladdrandet man letar efter. Ja. Inte den där, nej. Ja, sant. Efter att ha läst på om skatan förstod vi att den inte skulle bli lätt att hitta. Delar av vad som är känt om skatan tyder på att de gillar att umgås med sina skatvänner på öar. Därför hittade vi en liten ö, riggade kameran och hoppades på det bästa. Men det var förgäves. Efter flera timmar av sökande efter skatan gav vi upp och bestämde oss för att försöka med djärvare metoder. Så. Alla levande organismer behöver mat. En fågel är en levande organism under riket Animalia. Stammen Chordata. Understammen Vertebrata och klassen Aves. Vi drog slutsatsen att skatan också är en fågel och därför behöver mat. Vi placerade ut mat på en grusstig och väntade på vinsten. Maten vi använde var krossade digestivkex ifall någon skulle vilja försöka igen. Inte heller försöket att mata fågeln gav oss resultat. Det enda vi lockade till oss var förbipasserande människors blickar. Att leta efter den mytomspunna skatan visade sig vara en mycket krävande aktivitet, både mentalt och psykiskt. Vi bestämde oss för att ta en paus och leta upp närmaste pingisbord och köra några rundor för att lätta sinnet. Under tiden diskuterade vi hur vi skulle finna skatan, varför lasagne är platt och varför nötter är allergiska. Förresten så är pingisbordet på Göteborgs konstmuseum ett mycket bra tidsfördriv. Så passa på att besöka det om vägarna leder till Göteborg. Efter vår kafferast insåg vi en sak. Vi ville att fåglarna skulle komma till oss. Varför tog inte vi oss till fåglarna istället? Det var precis vad som hände. Bältespännarparken har vunnit flera priser för fågelvänligaste parken i staden, vilket gjorde det ett självklart val. Där ser vi den, med mat i munnen. Kolla där, den bickar ju på den. Duva! Duva! Kolla foten också. Där har vi en duva med svullen fot. Det syns inte, den svullna foten. Foten är inte svullen, den finns inte. Okej, den existerar inte. Ja, jag ser inte den andra foten. Okej, den har typ... Det är en boll. Det är en boll? Bollen på dig. Nej. Limpad duva. Limpduva. Oj. Där har vi en nöt på golvet. Marken. Nej. Där då. Throw it, man! Men dra! Dra! Ja, jävlar!
Vi studerade naturen här, det ska man aldrig få. Vi stod mitt i stan och studerade naturen. Ja, och går och brölar. Jävla idiot. Vi ska försöka få en riktigt bra bild på... Där har vi en riktigt fin bild. Det är en ovanlig vit kråka. Ja, en ovanligt vit kråka. Där har vi två vita kråkor. Men det funkar bra ganska innan. De hittar de. Finns det den här jävla grus i? Det är ju de på whiskyflaskorna i. Eller spritflaskorna i alla fall. The famous. Ja, det är det jag tänker på. Nej, pickar de efter mat. Så jag vill efter och där, där är det fan kollision på gång. Det är rivaler. Man kan se att den här ovanliga pickshuvade örnen har... Göteborgska Dominatorn. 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 Den är fantastisk. Vänta. Nu kommer den, nu kommer den. Zoom ut! Inte heller här fanns skata, men många andra intressanta fågelarter. Vi fann till exempel den kända grousen, två vita kråkor, en duvlimpa och den ovanliga pyxhuvade örnen. Här i bild syns Göteborgs vanligaste fågel, hamnsörnen. Vår högteknologiska metod för spårning av flyttfåglarnas resvägar tog oss till Brunsparken, där vi hittade skata, gömd mitt bland massor av andra fåglar. Vi försökte närma oss skatan. Våra desperata försök att närma oss skatan misslyckades. Dock så kom den tillbaka och vi gjorde ett till försök som tyvärr misslyckades. Här kan man se skatan som vi aldrig lyckades känna på. Det är en tragisk stund för ornitologer världen över. Ni har idag följt oss på vår jakt i Sverige efter den mytomspunna skatan. Vi tackar för att ni följt med på vårt äventyr och önskar alla som letar efter skatan all lycka i framtiden. Om två erfarna ornitologer inte kan göra det, vem kan då? Må bäste man vinna 2016 års ornitologpris.